Det här är Europeiska kommissionens handlingsplan för e-samhället och e-förvaltning. Därför att regioner och kommuner producerar jättemycket tjänster i offentlig sektor. Och när man förstår vad digitalisering egentligen handlar om så ser man att vi kan jobba mycket smartare och mycket bättre om vi har digitala tjänster till vår hjälp. Västra Götalandsregionen har jobbat mycket med digitaliseringen och personligen har jag jobbat ganska mycket i Sverige med att försöka få ihop landsting och regioner att jobba tillsammans med den här utvecklingen. Och jobbar vi tillsammans så kan vi få bättre tjänster till en billigare peng.